Sveriges statsminister Olof Palme skjuts till döds på Sveavägen i Stockholm på kvällen den 28 februari 1986. Vi kommer här att ta tid på själva löpningen från mordplatsen. Lägg till 30 sekunder och den eventuella mördaren har även hunnit undan på David Bagars gata. Det tar mer än 90 sekunder att få ut en radiobil som kan ta upp kampen mot mördaren. Detta gör att mördaren kommer undan. Klara, färdiga, gå! Då är han nästan uppe, han har... Han ser trött ut. Nu går han mest va? Han springer inte nu va? Ja, han är inte uppe ännu. Han har en trappa kvar. Han har en trappa kvar. Och på min klocka har det gått... En minut va? Nu vinkar han. Ja.